Jag blev så dålig. Idag har varit en väldigt jobbig dag faktiskt. Jag har inte tyckt om idag alls. Jag började typ att jag försov mig. Eller jag försov mig inte. Sen så krånglade allting hemma. Och mitt hår bajs och elektriskt. Elektriskt hår är typ det värsta som finns i hela världen. Jag hatar elektriskt hår. Det är så... jag hatar hår överhuvudtaget. Hår som bara finns överallt. Som åker av och... hårstrån. Jag hatar hår. Och sen har... Jag vet inte, jag var så ledsen hela dagen. Egentligen har jag väl inte någon stor anledning av att vara ledsen, men jag var lite ledsen idag. Jag är inte så ledsen. Jag känner mig lite gladare nu. Men ja, ingen rolig dag idag. Jag vet inte, sitter du imorgon. Det ska bli en bra dag. Om jag var i superhjälte skulle jag ta alla elaka, irriterande, puckade, dumma, falska människor och skulle jag flytta dem till en annan planet. Typ Mars. Fast inte Mars förresten, för att där ligger Pink Fights. Jag skulle flytta dem till någon bort iväg, typ Pluto eller någonting. Och skulle de få stanna där så skulle de få ha sitt hemska elaka dumma liv för sig själva. Sen skulle jag fixa så att hela världen blev ett bättre ställe att leva på. Typ ta bort snön. Fast bara nu. Alltså, jag vill ha snö. Men nu kan det försvinna. Och så skulle jag fixa så att alla fick mat och pengar och sånt där. Och så jag skulle kunna flyga då alltså. Jag skulle flyga och skulle jag rädda alla människor. På fredag är det camp! Och jag har inte, alltså... Innan har jag inte sett fram emot det så jättemycket, men nu gör jag faktiskt det väldigt mycket. Jag tycker det ska bli jätteroligt. Lara, jag är väldigt glad att du börjar... Att du känner dig bra igen. Det är superbra. Idag är nördigt för att igår så började jag lyssna på en... Eller jag hittade en massa ny musik som jag började lyssna på. Och jag blev så glad över det för att jag brukar typ aldrig hitta någon ny musik. Jag brukar alltid bara lyssna på samma musik hela tiden. Och nu kan jag lyssna på ny musik. Det är så bra. Nu byter jag plats. Alltså ni får verkligen ursäkta till att alla mina videos, vlogs, vloggar, bla bla, är så dålig hela tiden. Jag vet inte, jag är inte så bra helt enkelt. Och jag, idag, jag är verkligen inte på humör för att göra sånt här. Nej. Men jag ska bättra mig, jag ska verkligen försöka. Jag ska försöka bli bättre. Hej då. Så, vi ses imorgon.